Johan Falk heter jag, matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är nog den sista videon just nu för Socrative. Ett schysst verktyg för att göra snabba frågor i klassrummet. Jag använder det för att göra kontrollfrågor i början på lektionen, kolla vad eleverna kan. Och typ samma kontrollfrågor, eller samma typ av frågor, i slutet av lektionen för att se om elever har blivit lite klokare. I den här sista videon så ska jag visa ett par fiffiga små funktioner på Socrative som jag inte nämnt hittills. Så här, små plock som blev kvar. Och sen är vi klara. Och vi kan börja med det här. Man kan importera quizar. Istället för att skriva sina egna hela tiden. Så kan man gå in på Manage Quizzes. Tänkte jag. Och så kan du importera. Och då finns det två olika sätt. Antingen så gör det här från Excel. Och jag vet inte riktigt hur det funkar. Men det står här. Använd vår Excel template. Så då får man säkert en mall man kan använda för att göra en quiz i Excel. Man kan också få ett Socrative-nummer från andra lärare som har gjort en quiz som delar ut den öppet. Om du har någon på skolan eller någon på Facebook eller vad det kan vara som gör en Socrative-quiz så kan du få ett nummer som du importerar så får du deras quiz. Sådär. Det är inte så dumt. En annan grej. Det finns några förinställda grejer som man kan köra snabbfrågor i klassrummet. Om du vill ha bara snabba frågor här och nu med klassen så kan man köra multiple choice, då får eleverna upp, de kan klicka A, B, C, D, E som svar på sina telefoner och det är liksom det. Sant-falskt frågor, inte så svårt. Korta frågor, här får du, kan du ange lite mer information innan frågan är klar och visas för eleverna. Och igen, eleverna går till m.socrative.com och skriver in ditt rumsnummer. Sådär. Sen kan man också köra ett space race, det är lite roligare, då kan eleverna gå igenom en lista med frågor själva och varje gång de svarar rätt så går deras raket fram ett steg över skärmen och då vill man förmodligen då som lärare sätta upp alla raketer på en projektorduk så att eleverna ser hur det går, det blir lite kul tävling och sånt där. En grej till, exit tickets, inte alls så dumt faktiskt, om man gillar den mallen som används här. En förinställd grej, man säger jag vill köra en exit ticket och då körs den igång direkt. Eleverna får upp det här. Första frågan, namn, Johan Falk, varför inte? Flyttar upp den lite. Submit. Och det här är på engelska som du märker då. Hur bra hängde du med på det som hände idag? Helt okej. Vad lärde du idag? Hur man använder Socrative, kanske. Lös problemet på tavlan. Och då ska man då ha skrivit upp någon fråga på tavlan. Förmodligen svaret 42. Och sen är man klar. Sådär. En exit ticket som man slipper, eller som är förinställd. Det funkar bra om man använder den modellen som Socrative säger, eller tänker att man ska använda för exit tickets. Så, nästan klara. En grej till. Om du vill testa hur det här funkar för dig. Nu ska vi se. End activity tar vi. Ingen rapport. Så. Antingen använd en telefon och din dator. Du kan inte i samma webbläsare vara både lärare och elev nämligen. Om du har flera olika webbläsare. Jag har till exempel Chrome och Firefox. Då kan du vara lärare i en browser och elev i en annan browser. Men det funkar inte med Chrome och Chrome. Så det kan vara bra att veta. Och det är typ det. Som det står här också så är det nya coola funktioner på gång på Socrative. Vilket betyder att om ett par veckor så kommer de här videorna säkert vara helt outdated som det heter på svenska. Men Socrative är väldigt duktiga på att liksom, göra det lätt att använda. Så det kommer säkert lösa sig ändå. Om du bara kommer igång och klickar runt så blir det här bra. Hoppas du tycker att det här har varit användbart. Tycker du det så får du jättegärna lämna en kommentar eller sådär. Det är alltid kul att få positiv feedback. Tycker du att det inte varit bra så får du gärna lämna en kommentar också för att konstruktiv feedback är också bra. Det var det. Ha det bra. Vi ses i en annan video. Hej då!